brasileira é Et Brasiliens Culture Arv. Só me vi na capoeira é 100% for Helsa. Capoeira brasileira, eu amo também. Det har betytt massor. Man vågar mer. Man vågar kliva fram som man inte har vågat för. Capoeira för mig betyder väldigt mycket. Det är ett sätt för mig att få rötter, eller rota mig snarare. Eftersom det är ju en brasiliansk kampkonst och jag är själv brasilianare. Man blir glad, man träffar andra och man håller ihop. Så man känner att man tillhör. Så det är väldigt kul och man ser att man utvecklas framåt. Så man mår bättre och bättre av att träna capoeira. Gemenskapen i gruppen betyder väldigt, väldigt mycket. Det blir nästan som en familj här. Man är med trevliga människor men man tycker om. Man gör saker tillsammans. Och inte bara träningar utan det är olika sociala event också. Så det är massor olika bra saker på samma gång. Det är mycket kulturellt, mycket musik och många instrument som man måste behärska också. Och det får man göra så gott man kan. Man spelar med hjärtat.